Hej, what's up allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till en helt ny video. Hoppas det är mycket bra med er, med mig är det dunder. Jag tänkte käka lite pizza idag, jag har inte lagt upp en video på typ, vad kan det vara nu, 3 veckor. Så ni har säkert massa frågetecken, så jag tänker jag kommer käka en god kebabpizza. Och så snackar vi lite om vad jag tänker och vad som har hänt egentligen. Och massa sånt där. Dunder kebabpizza hörni, kolla på den här. Nej men ni undrar säkert, boom, vart har du varit någonstans i 3 veckor? Du har inte sagt någonting. Och grejen är så här att jag har haft massa hemliga projekt för mig faktiskt. Jag har inte kunnat visa det på sociala medier eller någonting. Jag ska vara med i Paradise Hotel hörni. Yeah! Nej men jag ska inte, skämt åsido, jag ska inte vara med där. Men jag har haft massa hemliga projekt för mig. Okay. Ni kommer gilla de här, de kommer komma. Det är projekt som har tagit lite längre tid att planera och utföra och allting. Men det är ett dunderprojekt, alltså ni kommer älska det. Så det är runt hörnet. Men jag kan inte riktigt avslöja. Jag kan avslöja, men jag vill inte. För att det är jag som bestämmer det. Jag tror att det är roligare för er om ni inte får veta nu. Men hur som helst, det är ingen ursäkt till att jag inte har släppt videos. Det beror egentligen inte bara på grund av det. Nej men faktiskt, jag har tänkt väldigt mycket på grejer som handlar runt alltså, om YouTube. Till exempel nu, ett av de här projekten som jag gör tror jag alltså eventuellt kan nå 100 miljoner views. Och då tänker jag att det är en perfekt öppning om den blir så viral som jag tror att den kommer bli. Om den blir det, då vill jag switcha till engelsk YouTube. Jag vill ge mig på, jag vill prova. Jag vet inte vad ni tycker om det, jag kommenterar jättegärna, men jag tror att för mig i Sverige, jag har touchat toppen, okej? Jag har känt det och sen, det som det är för mig nu, det är att jag kämpar inte för att liksom nå någon topp eller någonting. För att jag har redan nuddat den typ. Så att nu är det mer att kämpa för att hålla mig kvar relevant. Det är lite det som jag känner så här, fan. Om jag skulle dra in på den internationella marknaden, då är det nästan som att jag börjar om. Och det är en ny, helt ny resa, så. Men jag måste ha en opening, jag måste ha en hit, en banger video. Vilket jag tror att jag har. Jag berättade ju förut att jag för typ 2 år sedan ville redan byta till engelsk YouTube. Men att jag tänker, ja man behöver ju en entry. Och det var det här med att jag skulle skära en bil. Ni vet när folk skärde frukter med en så här röd kniv som de hade bränt. Det skulle jag skulle skära med en stor kniv på en bil. Och då tänkte jag, den hade ju också fått 100 miljoner views. Men det sket sig lite grann så att, ja det blev inget så. Jag ser en entry här nu och blir det så att den flyger då kommer jag prova faktiskt helt ärligt. Och sen var det väl en till tanke som jag hade och det var att när folk har frågat mig så här, ej. Vad är den bästa videon du gjorde? Och då tänker jag du vet, på allt jag har gjort. Och jag bara, ej, det var typ en video för typ 1,5 år sedan, 2 år sedan. Du vet. Och då tänker jag så här, shit. Det är inte så jag vill känna om det jag skapar. Jag vill verkligen känna att min senaste video var den bästa videon jag har gjort. Förstår ni? Sen såklart det kan finnas lite bättre. Men nu är det på sån stor skillnad känner jag så här. Oj, det var mycket, mycket bättre förut liksom. Och vad var det? Det var mer genomtänkta videos. Det var mer redigering, det var bättre, alltså det var mycket, jag var mer strukturerad. Nu har det varit liksom som att bara så här skicka ut content. Så jag tänkte så här, okej, jag vill steppa upp. Så det här är mukbang liksom, det här är bara en mukbang. Men ändå, jag vill bara informera, det är därför jag gör den här grejen. Så att nu vill jag bara släppa hög kvalitet. Jag vill att det ska vara så här, kännas dunder. Så att eventuellt min sista tid nu på svensk YouTube. Vi kommer dra nu alldeles strax från det här hotellet. Vi kommer tagga, ni kommer få se, det kommer vara värsta äventyret. Och sen får vi se, under äventyret kanske jag switchar. Det skulle vara lite läskigt men det skulle vara kul tror jag. Jävlar, jag tänker såhär, vad tycker ni om den här nyheten? Det är bara, jag vet inte om det finns massa som bara, ej, jag förstår inte engelska. Men jag tror att just för mig så, om det finns en ingång, då tar man ju den såklart. Så kan jag softa med Sidemen sen, KSI, jag kan åka hem till honom, förstår ni? Så här, vem ska jag åka hem till nu liksom såhär? Ja. Jag kan åka hem till Anis Don Demina. Det är trevligt. Men det är liksom, jag känner honom. Nu, jag vill åka hem till Logan Paul liksom. Jag vill åka hem till KSI. Jag vill softa med PewDiePie. Ni vet, alltså de stora grabbarna, ni vet. Sverige, det är för litet för mig. Jag känner så här, vad fan ska jag göra här? Liksom, ja. Kan vara med i Jockes Kurragömma. Det är trevligt, Kurragömma. Ja, det är typ det. Nej men skämt åsido, jag har stora mål alltså. Jag vet inte, det känns som att så här, jag vill mer än bara stå och trampa. Och det känns som att nu har jag stått och trampat. Och jag inte fattat varför. Vi får se, kanske blir en flopp. Då stannar jag på svensk YouTube. Det är för bra idé för att vara flopp. Ni vet när man bara känner det. Vi får väl se helt enkelt. Jag hade något som heter nattångest. Eller jag har googlat det så det heter nattångest.
Jag visste inte vad det var, men när jag låg och sov, det här var typ kanske 2 veckor sedan, när jag skulle ligga och somna, så är det som att mitt hjärta stannar alltså. Fattar ni? Den bara stannar. Jag bara går upp så jag bara... Och det, jag höll på så här, du vet. Och jag var så här rädd till slut för att somna. Jag vågade inte lägga mig. Så det var, alltså jag fuckade upp hela min rutin. Allting bara... Det var fett jobbigt. Och jag vet inte vad det berodde på eller någonting. Du vet, alltså jag tog tag i min kost som fan direkt efter... Nu sitter jag och käkar pizza här. Men jag tog fan så, alltså, tag i min kost. Allting. Jag försökte rätta till allting. Men det fortsatte. Och jag förstod att det var för att jag tänkte på det när jag la mig. För jag tänkte på det. Första gången var det för att... Det här, nu har jag kollat upp det här, okej? Okay? Så det är hjärtat går så här. 1, 2, 3. Och sen kan det bli en paus ibland. Så att den missar. Vilket gör att nästa slag kommer bli dubbelt så stark. Och då var det en dålig timing när jag skulle lägga mig. Så jag låg där. Jag skulle precis somna. Då kommer det här hårda slaget. Då jag får panik. När jag ska lägga mig sen igen, då tänker jag på det. Och då skapar jag det undermedvetet. Så det blir så där, alltså... Det är som att jag skapade det utifrån mina tankar, så att det var ett hål, alltså legit. Jag bara, ej, jag är medveten om att jag ramlar in i det här och jag förstår att mina tankar skapar det här. Men det var svårt att ta sig ur därifrån, för att det är så här, vad fan ska jag tänka på? För att man, det hjärtat, det ändå, ni vet, så här, stannar den, då dör jag liksom. Så att jag bara, ej, och, ja, jag vet inte. Det släppte när jag började tänka typ så här, jag bara, fuck it. Om jag dör, skitsamma. Jag är klar. Och då släppte det verkligen så här, då var jag så här, då bryr jag mig inte. Men man blir ju så här, man vill ju ändå inte dö liksom, alltså egentligen. Jag är inte rädd, men man vill ändå typ, alltså fan, jag vill göra så mycket mer. Så att, ja. Jag vet inte om någon av er känner igen er, men det är så jag haft. Sen hade jag lite svårt att somna, men jag hittade en ny metod. Eller ny och ny, men ny för mig. Man räknar till 1, 2, 3, 4, in andetag. Så håller man i 7 sekunder. Och så andas man ut i 8 sekunder. Så gör man det här och man tänker på det. Man räknar och tänker på det och just det andetaget. För det blir, du är verkligen i nuet. Och du kan inte ta framtida andetag. Du kan inte ta förflutet andetag. Du tar andetaget som är här och nu. Och när du tänker på det, du blir jätteavslappnad. I alla fall jag har varit jätteavslappnad. Och så somnar jag på kanske. Jag har gjort det här 5-6 gånger. Alltså... i rad. Och då somnar jag sen. Så det går fort, alltså under 5 minuter. Så om det kan vara till hjälp till någon, ni kan prova det här. Hjälp till mig. Det hjälper mig fortfarande idag. Jag däckar som en unge nu. Så ja. Så jag har snackat lite om böcker. Och jag ska berätta lite om böcker just nu. Men den här boken håller jag på att läsa just nu, som heter 1%-metoden. På engelska heter, det här är en översatt version, så på engelska heter den Atomic Habits. Och böcker, jag måste bara säga det här, det är så jävla underskattat. Det är många som läser typ så här Harry Potter och såna här böcker. Jag fattar ju så här, man vill läsa kanske något fantasy och sånt, men det är som att kolla på en film. Visst, det är underhållande, man kan fastna, det är hela den här grejen. Fine, men sen finns det kunskapsböcker som är roliga. Det är inte bara så här skittråkigt. Nej, det är fett kul, för samtidigt som du läser, du bara, ej, det här kan jag använda mig utav. Ej, vilka situationer man börjar tänka så här, och sen utvecklas man som person. Tänk dig så här då. Den personen som har skrivit till exempel den här boken, han har studerat människors vanor, framgångsrika människors vanor, vad de gör och grejer, i typ 30 år. Sen har han skrivit en bok om all sin erfarenhet, och den finns att köpa för 200 spänn. Inte det är lite sjukt? Jag slipper gå hela den här resan på 30 år som han har gjort. Jag kan bara köpa hem en bok för 200 spänn, det är ingenting. Ja, och så kan jag läsa den, och så kan jag få den kunskapen han har fått. Kanske inte till samma grad, men... de viktigaste grejerna som han anser man borde få reda på, de får man. Böcker, det jag säger, det är underskattat, och det här, alltså jag lovar, det är bättre än skolan skulle jag säga. Om du läser rätt böcker, så du lär dig bättre, alltså skolböckerna är faktiskt, det är väldigt dålig information i dem. Alltså nu, det kanske låter det så här kontroversiellt, men jag tycker verkligen det. Oh my god, när jag läser sånt här, då förstår jag bara, ej, det här lärdomen, det här kunskapen är... Det var aldrig i skolans böcker, för skolans böcker, jag vet inte vad det är. Det är någon, det är en hypnos. Det är en, alltså, jag vet inte fan. Så jag rekommenderar väldigt mycket, om ni vill ha en bra bok att läsa. Jag kan läsa upp baksidan här, vad som står. Så kanske ni blir sugna. Om du har problem med att ändra dina vanor är problemet inte du. Problemet är systemet du använder. Dåliga vanor upprepar sig om och om igen, inte för att du inte vill ändra på dem.
utan för att du har fel system för förändring. Här får du ett beprövat system som kan ta dig till nya höjder. Och sen står det en massa andra grejer, men det är just vanor, du vet. Och jag lovar, efter att jag läst den här boken, jag har slutat bita på naglarna igen, för jag hade börjat med det. Jag slutade snusa, massa grejer som jag bara fört in i vanor. För att jag ser, jag förstår att vanor, man har dåliga vanor, bra vanor, kedjevanor. Om jag gör det här så kanske jag gör det här till exempel. Om jag går på toa, då tänder jag lampan under medvetet. Så massa grejer. Om man analyserar alla sina vanor så kan man även plantera in nya. Och det är väl det jag börjat göra. Så till exempel om jag, man analyserar, okej, vad brukar jag göra? Jag går in i badrummet, jag tänder lampan. Då skulle jag också kunna lägga någonting i tvätten till exempel. Men hur som helst, om ni tyckte det lät intressant så ja. Den heter 1%-metoden. Den finns på Adlibris eller något sånt här. Jag tror den kostar 200 spänn. Det var det jag köpte den för. Sen, jag har ju lagt upp lite på den här på Instagram. Så jag vet inte, det känns som att väldigt, väldigt många har köpt den här. Vilket jag tycker är fantastiskt. För att det är liksom böcker som den här som skapar... Ja, du får mer kontroll helt enkelt. Och ju fler människor som får kontroll över sina liv, desto bättre blir världen. Det här är en bok som definitivt räddar världen. Det låter lite så här hårt att säga så, men... Jag kan nog säga så. Kanske inte gör världen till mycket bättre plats, men definitivt bättre plats, 100%. För att om människor kan leva högre potential själva, högre standard, då det blir automatiskt alla resultat. Ja, 100%, ni fattar vad jag menar. På fredag nu så släpper jag faktiskt en ny låt. Som jag tror kan vara, jag säger ju det hela tiden. Men jag hoppas det kan vara en banger. Jag har spelat upp den för Adolf, 55 år. Jag har spelat upp den för Birgit, 67 år. Jag har spelat upp den för någon som är 15, för 20, 25-åringar. Varenda en har sagt, ej, det här är banger. Eller det de säger, de bara, ej, det här är radiohit. Och jag antar att det är något positivt, I guess. Att man hör den hela tiden på radion. Så varenda en har sagt det. Så att, väldigt spännande. Jag skickade också den, det var Universal jag skickade till. Och jag sa också så här, jag bara, men skulle ni vilja haka på den här låten? Och då sa de, det var inte en enda person som gillade den. Alltså i princip, ja, det var ingen som räckte upp handen, skrev han. Så att jag har varit lite förvånad, för att jag tycker verkligen att den här låten är bra. Så att, jag vet inte, ni får avgöra, den kommer nu på fredag. Så hoppas jag ni gillar, jag var så chockad faktiskt när de sa så där. Så att, ja, då släpper vi inte den via Universal, vi släpper det via Friends. Så ja, det är på min artistprofil som heter Mitkus. Så det är inte under Ben Mitkus, det är Mitkus. Jag har många nya artistkanaler nu, men Mitkus kommer vara min musik nu, om man säger så. Det beror på lite olika anledningar, men ja, jag kommer berätta om någon vacker dag. Vet ni vad jag tänkte på häromdagen? Det är att jag skulle behöva göra en grej, eller jag vill göra en grej. Jag vet inte om någon av er har gjort det här. I så fall kommentera, jag skulle uppskatta jättemycket om ni skrev er upplevelse. Grejen jag skulle vilja göra, det är en detox. Alltså social media eller telefon detox. Från att bara en hel vecka inte använda telefonen. Bara lägga den på flygplansläge. Kanske ha en knapp telefon ifall någon behöver kontakta mig åtminstone. Och sen bara chilla. En vecka. Alltså jag tror det skulle vara jätteskönt. Jag vet inte om någon av er har gjort det, men att bara vara. Alltså sen telefoner kom ut, eller sen jag fick min telefon, legit. Alltså jag vet inte, jag har varit liten. Jag har inte haft. Jo, de enda gångerna jag har faktiskt haft detox från telefonen, det är när jag har haft fantastiska minnen. Jag har varit inne på Ung och bortskämd, Farmen, och jag har varit inne i Fångarna på fortet. De här gångerna, alltså jag lovar, det är som att en vecka, som sagt, det har känts som typ en månad. För att det blir verkligen, man är så närvarande som det bara går. Man är inte bortkopplad eller distraherad. Så att bara prova att göra så och bara se om det är nice. För då kanske man kan göra så en gång varannan månad eller en gång var tredje månad. För jag tror att vi behöver göra det, helt ärligt. Jag tror alla behöver göra det. Men sen vet jag inte. Kommentera lite grann om ni har provat och gjort det här. Och hur kändes det och hur var det? Var det som att man laddade upp kroppens batterier på nytt och sen var man helt redo? Eller hur kändes det? För att ja, jag vill veta. Jag kommer förmodligen prova att göra någonting sånt. Men jag kommer säga till i så fall i förväg. Och sen kan jag väl, ja, jag kan väl göra någon video. Det kommer inte hända nu, men jag menar, när det väl händer så säger jag väl till i så fall. Och sen kan jag berätta om min upplevelse efteråt. Aj hörni, jag känner att jag är fan mätt nu, så
Jag kommer nog avsluta videon, men jag vill säga så här: det kommer en video på fredag med musiken som jag släpper. Sen kommer en annan fet video. Så nu, det kommer vara högkvalitet video. Så jag kommer försöka leverera och tänka mitt, alltså mitt tankesätt att det ska vara en fucking bra video som jag släpper. Så att ni känner ständigt, ey, det här var banger, det här är banger Ben. För att jag vet att jag är extremt duktig om jag vill. Det är det, och jag känner, nu vill jag, för att nu har jag insett att det var bara, vad fan var det där? Det var nice, jag uppskattar att jag gjorde det där. För det fick mig att inse det här. Så ja, hoppas ni tyckte om den här videon i alla fall. Lämna gärna en like, så ses vi i en ny video snart. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.